Fjärde kvartalet 2024-25 var framgångsrikt för EQL Pharma. Det första förvärvet av mer signifikant karaktär slutfördes. Försäljningen växte med 45% och rörelsevinsten med 174%. Vi klarade därmed målen i vår ambitiösa femårsplan. Under kvartalet adderades rekordmånga 11 nya produkter till pipeline. Därtill stängdes den första större utomeuropeiska affären i form av ett distributionsavtal med Pharmalink för Mellozzan i Gulfländerna. Ambitionerna för kommande 4-årsperiod presenterades på EQLs första kapitalmarknadsdag i mars. Försäljningstillväxten för helåret 2025-26 prognostiseras till omkring 30%. Under kvartalet steg försäljningen till 113,3 miljoner kronor, en ökning med 45% från 78,1 miljoner kronor föregående år. Rörelsevinsten EBIT ökade med 174% till 23 miljoner kronor jämfört med 8,4 miljoner kronor föregående år med en EBITDA-marginal på 25%. Fortsatta transportstörningar i Röda havet pressade bruttomarginalen till 41%. Det förekom ingen nämnvärd försäljning av covid-19-tester under kvartalet. Det betyder att hela tillväxten drevs av ökad läkemedelsförsäljning. Likvida medel uppgick till 82,4 miljoner kronor vid kvartalets utgång. I tillägg finns outnyttjad rörelsekapitalkredit på 26,6 miljoner kronor. Capex var 209,3 miljoner kronor under kvartalet, vilket givetvis primärt beror på slutförandet av Medilink-förvärvet. Generellt förväntas en högre capex under 2025-26 än tidigare till följd av att pipeline växer, vilket också är anledningen till att kassan är relativt stor. Belåningen uppgick till 3,5 gånger EBITDA. Eftersom försäljningen växte med 45% och EBITDA-marginalen uppgick till 25% har EQL klarat examensåret och därmed målen som angavs i vår femårsplan 2020-21 till 2024-25. Det betyder att EQL för andra perioden i rad har levererat på sina relativt sett mycket aggressiva femårsmål. Under kvartalet presenterades en ny femårsplan med 4 helår. 2024-25 till 2028-29 är målet att växa med i snitt 30%, stabilisera EBITDA-marginalen initialt på 25%, därefter över 25%. Vår peakbelåning ska maximalt vara 4,0 gånger EBITDA med ett mål att sträva mot 2,5. Försäljningstillväxten för kommande helår 2025-26 prognostiseras till omkring 30%. Under kvartalet lanserades 6 nya produkter. Portföljen växer därmed från 40 till 46 lanserade produkter. 4 av produkterna kommer från Medilink-förvärvet som slutfördes 31 januari. Resterande 2 produkter, Testonur och Amotax, är retailprodukter med huvudmarknad i Sverige och Danmark. För vår strategiska nyckelprodukt Mellozzan signerades under kvartalet ett distributionsavtal med Pharmalink för Gulfländerna. Pharmalink kommer att distribuera Mellozzan i regionen, men EQL kommer att vara innehavare av marknadsföringstillståndet. Därtill överfördes rättigheterna för Frankrike från HAC till Medice för att förenkla och harmonisera bygget av varumärket i Europa. Under kvartalet adderades 11 nya nischgenerika till vår pipeline som därmed växer till 44. Anledningen att vi kunde addera ett relativt stort antal produkter under kvartalet är att vi slutförde en större upphandling innehållande en portfölj av utvecklingsprodukter. Situationen för våra transportörer i Röda havet har inte förändrats sedan förra kvartalet. EQL har ingen exponering mot USA eller direkt påverkan från Trumps potentiella tullar. Tvärtom skulle nya handelsavtal mellan Asien och Europa
till följd av Trumps tullar kunna gynna EQL. Försäljningen av våra läkemedel är dessutom konjunkturoberoende, vilket gör att vi står stabilt även i ett osäkrare omvärldsläge. De senaste kvartalens arbete har präglats av att leverera föregående femårsplan. Vi går nu in i en fas där stort fokus ligger på att långsiktigt säkerställa att EQL kan leverera på den nya planen. Det innebär konkret att addera fler nya produkter och territorier, arbeta aktivt med kostnadsbasen och säkra framdrift i våra olika utvecklingsprojekt och lanseringar. Tack för att du tog dig tid att titta på våran kvartalsrapport. Vill du veta mer kan du alltid gå in på www.eqlpharma.com. Vi ses igen i nästa kvartal.